De tar många skott, men de tar också skott i rätt position. Det är alltid en bra förutsättning när skottet kommer. Det är bra vinkel, det är bra, det är ingen som är i vägen, man får igenom skotten. Det är aldrig något skott från en dålig vinkel där man riskerar att tappa ut pucken ur anfallszonen. Det är alltid bra avslut. Många och bra avslut.